vad roligt att du kollar på Smash pysslar idag. I söndags på Smash 24 så pratade vi om att Jesus säger att han är den gode heden och att han är grinden. Vi är mitt uppe i den serien där vi pratar om vad Jesus säger att han är. Och idag tänkte jag koppla an pysslet till att Jesus säger jag är den gode heden. Och vi ska göra såna här små konstverk som man kan ställa upp hemma för att påminna sig om att Jesus säger att han är den gode heden. För att göra en sån så behöver du ett papper. Jag har valt ett grönt papper. Du kan välja en annan färg om du har det. Du behöver lite pennor. En sax. Ett sugrör om du har. Och sen färg. Och då kan man använda vattenfärger och pensel om man vill. Men om man har så är det bra med sån här vit hobbylack eller hobbyfärg. En bit kartong för att ha färgen på. Och sen lim behövs också. Så där, då kör vi igång. Och det första du gör är att du ska vika det gröna pappret. Då tar du pappret och så viker du in ena sidan och den andra sidan och trycker till. Så där. Då kan man sedan ställa pappret upp så där. Men när vi jobbar med det så får det ligga vikt på bordet. Sen så ska vi använda våra tummar för att göra får på den här ängen som det blir. Så då tar man sin färg och man tar den lilla kartongen så kan man hälla ut lite färg på kartongen. Och sen så använder vi våra fingrar, tumme eller något annat finger. Jag tar min tumme. Se till så att den blir alldeles vit och trycker på ditt papper. Så där. Får man torka pappret, torka fingrarna med ett papper. Här har jag nu tryckt ut så att det är som fårkroppar på min äng. I mitten har jag lämnat ett tomt, för där ska jag rita Jesus. Så tar jag en av mina svarta pennor och så ritar jag en gubbe. Så där. Sen ska jag göra också pratbubblan. Jag tar en liten smalare penna. Och så skriver jag först, jag är den gode heden. Där kan du ta hjälp av ett syskon eller av en förälder eller någon annan som kan skriva om du tycker det är svårt. När jag har skrivit så ritar jag sedan pratbubbla runt. Där. Sen ska jag måla streck som ben på alla får och även huvud. Så fyra streck ner som ben. Jag ritar en hals. Och sen ett huvud med ett litet öra på. Så där. Så nu ska jag rita så på alla. Nu har alla får fått ben och huvud. Då ska jag sätta dit hedens käpp. Då tar jag mitt sugrör. Så om man drar ut det lite så här kan man faktiskt vrida det. Så det blir som en fårahedens käpp. Eller stav. Och så klipper jag av den så den blir lite lagom stor. Klipper av där. Och där. Så blir det som en hedestav. Som jag tar lite lim på. Det går att använda limstift också om man har det. Annars tar man sånt här flytande lim. Limmar på sugröret.
så trycker jag fast det så att det ser ut så att, som att heden håller i staven. Så där. Och så får allt det här torka. Och så har man gjort sig ett konstverk som påminner om att Jesus säger att jag är den gode herden. Tack för att ni var med och kollade idag och jag önskar er en fin vecka. Hej då!